Hej och välkommen till Palles kök. Ikväll ska jag göra carbonara. Jag har guanciale, det en bitter som jag kommer att skiva och ta bort den där för det kan ge lite smak och det vill vi inte ha. Lite lök, pasta, vitt vin, parmesan, pecorino. Och ägg, inte sen. Men jag börjar med att ta bort detta och skiva guanciale. Jag har tagit bort skal så gott det går. Här i stekpanna och jag lite olivolja. Där borta jag vatten och salt till koka pasta. Och nu är det bara dela. Guanciale. Så. Finns vissa som gillar jätteknopprig. Andra gillar inte. Jag kommer inte ha jätteknopprig. Så där lagom bara. Och in i, oj, det var nära. Den kommer jag att i olivolja där borta. Och lök kommer jag att plocka bort sen. Jag vill bara så att det är lite så bara. Så, först steka här. Till min carbonara har jag ett helt ägg och ett äggula per person. Så nu. Och jag har tre hela ägg där i. Så. In med parmesan. Och pecorino. Får se om jag behöver lite mer parmesan, tror jag. Ja, för det ska bli ganska tjockt. Så lite mer parmesan måste jag nog ha. Nu är jag nöjd. Och så in med mycket svartpeppar. Sådär, nu får den vänta här. Nu, så är jag nöjd med, in med vitt vin. Och lök kommer jag plocka bort nu. Så, får jag se en till. Så. Pasta. Jag tar
Det ska vara 8 minuter. Men jag tar när det är 6 minuter. Så är det några minuter kvar. Jag lägger i min guacamolepanna. Och när den är klar så kommer jag hälla är i ägget och peppar. Och så vänder jag ser ni den blir så krämig det doftar fantastiskt och det var carbonara klar att servera. Nu är det dags att lägga upp. Så. Så tar jag lite av sås. Så. Lite svartpeppar. Min carbonara är klar att serveras.